Nashville kallas av många för hela världens musikhuvudstad. För hit kommer många för att leva ut drömmen inom sången och musiken. På plats här i Nashville är en stor grupp svenska och norska artister för att bjuda på alla tiders sånger. Du världen för en musikalsk upplevelse. Musiken, gemenskapen och glädjen. En sån fantastisk mix. Ja, men det är så roligt att sjunga kör när man sjunger så mycket ensam. Så det är fantastiskt. Jag har alltid haft en dröm att åka till Nashville. Nu kör vi! Under 6 dagar har artisterna från Sverige och Norge delat historier, gemenskap, skratt och gråt. Och sjungit för och med varandra. Resultatet har blivit en musikalisk reseupplevelse i 8 episoder fyllda av stora sånger och vackra möten mellan färgstarka personligheter. Den norska tv-profilen Egil Svartdal, som själv upplever Nashville för första gången, guidar oss på resan. Och akkurat nu sitter 35 sanger och musiker från Norge och Sverige klara här inne på scenen för att ge akkurat dig alla tiders sanger. Låt mina fötter få gå på vägar du vill. Jag ska vandra hela mitt liv, vill jag tjäna dig och berätta om dig för andra. Du är det. Love.
Här är vi, Urban. Men du har varit här för? Jag har varit här några gånger. Urban Ringbäck är en av dem som har tagit initiativet till detta skandinaviska samprojekt. Jag är som ett barn på julaftonskväll. Jag har aldrig varit här. Detta är speciellt. Han har varit centralfigur i den svenska kör- och gospelscenen sedan slutet av 70-talet och har skrivit och arrangerat musik ungefär lika länge. Den här idén kom ju strax före pandemin. Och den kändes som en crazy, wild grej. Och nu är det verkligt. Det är helt otroligt. Vi möts och delar på sångarna, tolkar dem tillsammans. Att det är fällskapet, gemenskapen som står i centrum. Och så kommer vi sekundärt in, vi som tolkar dem. Men sen är ju miljön, lite hur vi gör det, nya sånger, nya arrangemang. Den här Nashville-touchen på allting. Vi sitter föran Grand Old Opry. Ja, det ursprungliga. Det är det. Det är, för detta är det originala. Ryman Auditorium, ja. Vad betyder Nashville och Amerika och den amerikanska musiken för det som har skett i Norden? Enormt mycket. Det är ju en spiritual gospel root i det mesta utav populärmusiken och så vidare och framåt. Fötts så många stora sånger som har kommit över till oss. Och så har några få, men mycket bra sånger, kommit över åt andra hållet. Så den resan fram och tillbaka, den vill vi täcka. Nashville. Ja. Yeah. Just a closer walk with me. Red Jesus is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. But thou art strong, Jesus, keep me from a wrong. I'll be satisfied as long as I walk, dear Lord. Hårda tider, stora barnkullar,
tuffa förhållanden och religiös förföljelse. Det är kanske inte så konstigt att både norrmän och svenskar emigrerade till ett okänt öde över havet i hopp om att förverkliga en dröm om ett bättre liv. Emigrationen till Amerika präglade både det svenska och det norska samhället under 1800-talet och början av 1900-talet. Hela runt 1,2 miljoner svenskar och 900 000 norrmän lämnade med båtarna i riktning mot USA utan garanti att någonsin återvända. De som ville säkra sig land reste till North Dakota, Minnesota, Iowa och Wisconsin där de etablerade nybyggarkolonier. De mest äventyrliga reste ännu längre västerut på jakt efter guld. Mycket var annorlunda i USA, men invandrarna tog med sig musiktraditionen från sitt hemland. Och när de europeiska musiktraditionerna blandades med de lokala uppstod nya riktningar och genrer. Musik har alltid förenat. Det är ett universellt språk som väcker känslor. Och kanske satt de som här och sjöng bekanta sånger från sina fosterländer, kombinerade med nya rytmer från sitt nya hemland. Och idag, ett par århundraden senare, har vi fört tillbaka en del av den musiktraditionen till Skandinavien. En gång i fjärran väst, vid stilla havets kust, jag fann mig själv en sommardag och hjärtat slog med lust. Och snart med mor på strand jag stod, tänkte gräva guld, bli rik och få betjänt. Men mina planer gick omkull och jag fick ej ett cent. Men aldrig för mig bättre hänt, ty jag blev frälst, ja härligt frälst. Och jordens skatte för vem som helst, jag byter ej bort den skatt jag får.
Så nå skal du rett frem her. Det så tryggt altså å bli veiledet av deg. Nu är Egil på väg till centrala Nashville tillsammans med Solveig Leithaug som har bosatt sig i denna vilda stad för att försörja sig på musiken. Oj, här är det rött, Egil. Jag brister på honom, det är så rött. Ja, jag såg det. Åh, kära gud. Solveig Leithaug gjorde sin inspelningsdebut 1986 med LP:n Askepott, inspelad i en studio i Stockholm. Den unga flickan från en liten plats utanför Bergen blev omedelbart ett stort namn i Norge och i Sverige. Men Solveig, som hänförde publiken med sitt gitarrspel och sin röst, hon hade större drömmar än att spela konserter på gospelfestivaler eller i kyrkor i Norge. Det var därför flytten gick till USA. Och nu, nästan 30 år och 20 skivor senare, jobbar hon med de allra största namnen i Nashville. Men du, jag har ett par gitarrer jag skulle gärna hämta. Vill du vara med mig och... Jag vill det. Ja. This is Steve. Well, he's, it looks like he's been a player. I try. Come on in. Yeah. Thank you. And so these are my two guitars. That's the work I did for Solveig today. Thank you. It looks absolutely China. Brand new. Beautiful guitar. And then I found this one through you guys, and that's how I found you, Steve. The cargo. The carbon fiber. Ja vel. So. Men sånn som du spilte, hadde jeg aldri hørt noe før. Nei. Spille en sånn typisk Solveig-greie. Ja. Time missing you lately. You have been waiting. I am so sorry for ignoring time. Men vi måste gå vidare. Egil, han har fått äran att köra tillbaka Solveig och gitarren till studion. Gammal var du när du kom till Amerika? När du flyttade hit? När jag flyttade hit så var jag 23 år. Följde du att du hade några karriärmöjligheter här då? Jag hade allerede gett ut två plattor här i USA och hade turnerat här väldigt mycket, så jag hade varit inom, vet inte, kanske 35-40 stater och spelat där allerede då när jag flyttade hit. Ja, så jag kände USA väldigt gott. Men var det därför du flyttade, för att utvida artistkarriären din? Jag var ju inte och bo här. Ja, alltså det var inte musiken som drog mig här. Jag hade varit fulltidsartist allerede i 3 år då. Och på en sån TV-program så mötte jag Ken som blev min första äktemann, och vi, han var singel och jag var ju inte på utkik efter kärlek, vi hade egentligen en allerede. Det är sant. Förfärligt att säga det. Men det är egentligen helt sant. Ja. Ni fick 3 barn sammen? Ja, vi fick 3 barn. När skönte du att detta är något du inte kan leva i? När skönte du det, Solveig? Ja, det tog egentligen... Det tog några år, men jag började ju lura väldigt tidigt egentligen på om jag hade gjort något... Jag hade tagit ett val som kom att bli kämpetufft att leva med för oss själva. För jag tänkte att det här är ju livet ut. Att den allra första personen som sa till mig, Solveig, du vet att du är gift med en narkoman, vet du inte det? Ja. Men då hade Ken varit på en av de outreacherna som han skulle då leda. Då ringte Jen mig då och sa att han var allvarlig rusad när han skulle ha ett av dagarna för dig där. Alltså det eskalerade sig ifrån episoder som var mer att han var tydlig rusad, men jag klarte då, för exempel, jag tog barnen med mig och fick de ut av huset och kunde vara, finna ett ställe där jag kunde vara till han var edru eller nöktern igen då. Både du och barna var reellt i fara? Ja, det var en eskalering där jag måste ha beskyttelse då ifrån han, och jag visste akkurat hur många minuter det tog för jag ringte till politiet, så var den närmaste stationen då, till att de kunde komma där vi bodde. Det gjorde jag. Och när jag flyttade, så var väldigt många väldigt korta bönner. Och det där med att invitera Jesus själv in i helt konkret, in i min vardag, in i min hem.
i min kropp som på något sätt jag skulle liksom, det var så mycket som skulle tacklas samtidigt. Jag var ju väldigt väldigt rädd. Du ska bland annat synge Var inte rädd. Ja. Kunde du ha sungit den till dig själv på den tiden? Ja, det är så mycket tröst i den. Och det var kanske bara den nyckeln som jag upplevde i alla fall. Det var bön och bara be kära Jesus hjälp mig. Det var väldigt många väldigt korta böner. För inte rädd, det finns ett hemligt tecken. Ett namn som skyddar dig nu när du går. Din ensamhet har stränder in mot ljuset. Var inte rädd, i sanden finns det spår. Han älskar dig, han väntar dig ikväll. När du förstår hans hemlöshet och hur han längtar efter din steg från evighet har han stämt möta här. Var inte rädd, det finns en mörklagd hamn. Se den inte nu, men färdas dit. En dag ska du bekänna högt hans namn. Hans kärleksfrid som ingenting begär. Har inte rätt, det finns ett hemligt tecken, ett namn som skyddar dig nu när du går. Din ensamhet har stränder in mot ljuset. Var inte rädd, i sanden finns det spår. Alla tiders sånger, att få skapa det här innehållet som tv-producent, det har varit väldigt speciellt. Innehållet, berättelserna, vi önskar att de skulle förmedla hopp och framtidstro. Nu önskar vi också att få fortsätta att producera innehåll av det här slaget och din gåva kommer att vara viktig för framtiden och fortsättningen. Har du möjlighet att skicka in ett bidrag som en frivillig gåva så skulle vi vara så tacksamma. Du ser uppgifterna här i rutan. Du kan skicka in det via Swish eller Vips. Och vi lovar att ta hand om din gåva och förvalta den på bästa sätt så att det skapar så mycket innehåll som möjligt till så många som möjligt. Tack för din gåva. Det är chips och en wrap. Då klarar man sig. Det är lunchtid i Nashville. Artisterna har en välförtjänt paus i inspelningen. Alltså, vi är 4 minuter ifrån Johnny Cash hus. Så är det härligt att få liksom förenas. Det är en stor fest helt enkelt. Det har jag ju sett fram emot. En av dessa är Mikael Jeff Jonsson. Han är pianist, sångare, kompositör och textförfattare. Och har haft musikaliska samarbeten med både Carola, Ulf Kristiansson och Roland Utbult. Mikael släppte sin första soloplatta 2005. Och allt fler har efterhand upptäckt hans sånger, även utanför kyrkans väggar.
Mikael är känd för att skriva starka och personliga texter. Och det är precis det Egil vill höra mer om. Gott att se dig. Du, när skrev du din första sång? Jag skrev min första sång som jag kom ihåg i alla fall när jag var 11 år. Den handlade om himlen. Med ett språk som inte var mitt utan som var lånat från traditionen, du vet, som man kommer ifrån som 11-åring redan. Men allikevel så ligger det ett spår av att bli pianist och sanger och låtskriver. Vad tänker du att du är först och främst? Ja, men singer-songwriter sammanfattar det bra, för jag skriver låtar väldigt mycket och främst till mig själv då, och som jag sjunger. Men som andra så liker du att synge? Ja. Och samarbeta med dig? Ja, samarbetat med väldigt många. Och stora. Ja. Är det någon som liksom har varit någon typ av förebilder? Om vi säger till exempel Roland Utbult som jag växte upp med. Han var ju som liksom igång så mycket när jag var i tonåren eller växte upp där. Bland annat han. Och Urban Ringbäck också. Så det var ju de här som skrev sånger. För jag kände ju själv alltid att jag skrivit sånger, inte låtar. För mig är det en liten distinktion däremellan. Det är det säkert inte bara. Men det är för min egen del så är det det. Och det är väl att sångerna för mig står för att... Det är liksom rösten i fokus. Liksom. Alltså både den inre rösten och den fysiska rösten som står i centrum för låtarna. Eller för sångerna, ska jag säga. Men dina sanger är ju väldigt ofta sån. De är lyse, de är hoppfulla, de har en längsel, de har en tro. Och det är inte så lätt att se att det kommer från en man som periodvis... har det ganska mörkt. Mm. Kan du fortälla mig hur det känns när angsten är på det värsta? Det är ju som en natt. Alltså jag har ju ofta haft nattångest rent fysiskt. Alltså problem på nätterna. Att då blir allting. Och det är nog inte ovanligt. Tankarna blir stora och bekymren blir stora. Och så. Men det är också i ett annat perspektiv. En natt liksom, där det känns som att man går ner i någon slags... tomrum, mörker, isolering eller vad det kan kallas. En oro, en smärta liksom. Är det frykt? Är det rädsel? Ja, absolut. Det är det. På olika vet sätt. Du att det går över? Ja. Det vet du? Ja. Det är sällan på det sättet att jag har haft perioder som där jag har varit nere under 2 veckor. Utan det är liksom djupa hack kan man säga. Ner, va? Men sen är jag upp igen. Och sen är det ner och upp. Så det är liksom det är den typen av ångest som kommer liksom och kramar. Och då blir det en slags hopplös, ja, men en hopplöshetskänsla. Som jag vet inte är sann, men likväl så är det en hopplöshetskänsla. Och då kan det vara så att det går så långt att jag tänker ibland tanken att det borde ju faktiskt vara bättre att jag kanske inte levde. Men jag har aldrig haft några sådana tankar på att ta mitt liv, absolut inte. Men när det är som mörkast och när det gör som ondast. Det finns som två liksom, lager eller dimensioner hela vägen kanske genom det jag skriver. Att jag inte blundar för det som är natt och som är mörkt och tufft. Men likväl så finns den där dimensionen av hopp hela tiden. Du ska nå synge Stormens överman. Mm. Vad vill du säga om den? Ja, men det är väl ett exempel på en sån sång som i allra högsta grad dels är en sång som är skriven i en period som var egentligen ganska så ljus, men där jag stod på något sätt på andra sidan av den här stormen på något sätt, och det jag sjunger till mig själv liksom, att ja, men du vet ju att så här kan det också kännas. Det finns någon som vinner varje gång över de här stormarna, som har dem i sitt grepp på något sätt. Så jag tycker att den sången representerar nog mitt sångskrivande ganska mycket. Det är en hoppfull sång. Det är det. Stormens överman. Tack ska du ha. Tack. När du säger hopplös, när du säger jag ger upp, talar han som talade till vinden, rösten som fick vågorna att fly. Lyssna till de ord som förvandlar, lita på de löften som du fått. Är du sen, är inte allt. Han är med genom natten, när din själ brand, när du bara ser vågen, håll
säger hjälp mig, när du säger jag sjunker nu, talar han som talade till vinden. Vad du gör, så fäst din blick på mig. Lyssna till de ord som förvandlar, lita på de löften som du fått. Det du ser är inte allt. Han är med genom natten, när din själ står i brand. När du bara ser vågen, håller du hans hand. Han är med dig i kaoset, som driver ut dig från land. Han ska ta dig igenom stormens överman. När du känner tomhet, när du tänker var finns hopp, när du tror att allt är slut, tappat modet, när du famlar blind omkring, när du inte hittar ut. Det du ser är inte allt. Han är med genom natten, när din själ står i brand. När du bara ser vågen, så det är speciellt. Vilken familj. Det är så här jag känner Jesus Kristus. Stormens överman, och gång på gång får vi se det. Han för oss igenom. Tänk att vi får sjunga det tillsammans. Det ska vi göra igen, va? Det är väldigt varmt i atmosfären och i hjärtat. Det vackra i att sångtexterna får komma till liv, och man märker att de här sångerna verkligen har betytt så mycket för de som sjunger och för oss. Åh, det är starkt. Det är väldigt starkt. Det tar tak i det, alltså, på en helt speciell måte. Så vi trenger disse pauserna inemellan och liksom snacka med varandra och dela det man känner på, för detta är väldigt starkt. Viktor Ternvall har studerat operasång vid Göteborgs universitet, men står ofta på scen som gudstjänstledare både i sin församling och på andra håll i Sverige. Han är den yngsta av alla artister på resan och i början av sin musikkarriär. Just nu värmer han upp för att sjunga Blott en dag, som är en av de äldsta sångerna som kommer att sjungas under den här vistelsen, skriven av Lina Sandell 1865. Först är reda? Nej, verkligen inte. Vad får en så ung man utan en så gammal sång? Det är den enklaste, renaste bönen som finns. Och om man väl bara förstår det här, så tror jag att man greppar något enormt stort. Faktiskt, när jag liksom
själv saknar ord så kan den här få vara en bön. Det är en av de få sångerna som har funnit vägen motsatt väg på en måte. Från Sverige, Skandinavien till USA. Så de tror säkert här borta att den är amerikansk. Ja, säkert, säkert. Du ska synge bara på svensk. Du ska inte synge day by day. Nej, vi har ett gäng på G som kommer in och möter mig i det här. Är det sant? Ja, precis. Så det blir Sverige möter Nashville, Tennessee. I rummet bredvid ska de tre sångarna i Southern Gospel-trion The Booth Brothers träffa Victor och de andra artisterna från Skandinavien. So, my understanding, the top Christian singers from both countries are here. And we get the privilege to sing a song with them. Day by Day is the name of it. Did you know Day by Day was originally written in Sweden? You guys made it for everybody else. Trials here.
Jag är så inspirerad. Jag kan bara hitta det ordet just nu. Det är så mycket som händer här. Det är starkt. En står skulder ved skulder med så mange forskjellige mennesker, historier. Det er bare sånn, bring to the table what you've got. Og så tar han det med seg og deler det i fellesskapet, og så får man lov å være med og lufte opp hverandre. Og ja, så jeg vil si himmelske det mest dekkende ordet for opplevelsen i dag. Det nærmer seg slutet på en lang dag. Men innan vi släcker ljuset finns det en låt som artisterna vill sjunga. Ja, du har sett en episod i serien Alla tiders sånger. Det här innehållet, det tycker vi är viktigt och därför så önskar vi att producera mycket mer av samma slag framöver. Din gåva, ditt bidrag gör det här möjligt och därför är vi så tacksamma om du har möjlighet att
skicka in en frivillig gåva, liten eller stor. Vi kommer att förvalta den på bästa sätt för att skapa så mycket innehåll som möjligt som når så många som möjligt. Tack för din gåva. Gud välsigne just dig.